så du menar att jag kan hitta vad jag vill typ, så kan det bli en bil och vi kan köra den? Ja, ja, det är sant. Okej, det låter lite för bra för att vara sant. Vi testar. Ja. Så det är alltså banan vi ska klara av nu. Det är ett litet hopp där. Och sen är det ett litet, okej, all right, det borde inte vara något problem det här. Se, okej, den där visar vi ska rita. Okej, vi ska rita det där alltså. Aldrig att jag ritar så. Jag ska ha min egna bil. Okej, så där är våran bil nu. Kom igen nu, vi ska klara av det. Okej, fick vi en bonus där? Eller en boost där också, det verkar alltså så. Då får vi lite hjälp på hur vi ska göra. Jag antar att vi inte kan använda det hela. Okej, vadå, ska vi göra en sån där liten? Varför skulle vi göra en sån där liten? Jag vill ha en stor bil, en fläskig bil vill jag ha. Vänta nu. Åh, du ska gå under den där, det var smart. Och därför skulle jag ha en liten bil. Spana in där, mina vänner. Ni trodde att jag inte hade koll. Men man ska ha en lång. Åh nej, kom igen nu, håll dig kvar. Jag lever fortfarande. Kom igen, det är bara att gasa på. Gasa på, jag menar, hallå, hur svårt ska det vara? Ursäkta mig, hallå. Varför bilen stannat för? Okej, jag tror vi trycker på retry. Okej. Vad är hemligheten den här? Vi kanske ska ha en mycket mindre bil. Är det det som är hemligheten? För den där grejen, den vickar liksom. Det är inte så bra. Det är inte så bra. Yes! Nej, vänta. Jag har kommit in genom målet. Försök inte med mig. Måste hela bilen komma över målet? Det här är ju bä. Okej, jag tänker inte trycka hinten, utan jag ska försöka lösa det själv. Ska vi göra en jätteliten? Wow, kolla. Okej, jag gör backflips med den. Det var lite coolt faktiskt. Okej, all right. Åh, tänk om vi klarar med den här. Kom igen då. Nej. Okej, hur ska vi göra den? Vi har provat massa olika. Om man tar en hög, det är nog inte särskilt smart tror jag. Eftersom att det finns den där kanten där. Den där gröna grejen där. Den kommer vi slå i. Japp. Och då med en liten hook. Vänta nu. Det där var ganska smart gjort om jag får säga det själv. Okej, det jag gör tror jag, det är att den liksom den gör så att det blir jämvikt överallt. Nej. Hur ska vi klara den här? Big wheel heter den här. Vänta. Ska vi bara göra en sån där då? Hur ser det som ska det här gå till? Det där det ser inte riktigt normalt ut. Kom igen nu, vänd på dig. Vi har inte hela dagen på oss. Okej, vänta nu. Hur svårt ska det vara? Så där gör vi då. Boom. Okej, nu kanske det går bättre, mina vänner. Jag vet inte ens vad liksom vårt. Wow. Skills. Okej, det där var inte så mycket skills. Så ska jag känna det själv. Okej, vi får trycka det och try. Men det var ganska nära. Om vi gör så här istället då. Boom. Vi kör en liten rackabajsare. What? Skojar du med mig? Det var det sjukaste jag gjort tror jag. Jag flög hem. Men vänta nu. Okej. Det där var väldigt nära att vi klarar av det. Så om vi gör en sån där typ. Åh nej, den är för hög. Okej. Jag fattar. Nu kommer tåget. Nej, den ramlar alltid ner med bakhjulet där. Varför gör den det? Okej. Vi gör så där då. Boom. Okej. Och jag kör på bakhjulet. Hur coolt. Och så gör vi en backflip. En gammal traditionell grej jag brukar göra om kvällarna. Åh nej. Kom igen nu. Retry. Okej. Vi ska se här nu. Vad händer om vi gör. Ser ni vad jag gjorde, mina vänner? Framhjulet längre fram än bakhjulet. Och jag är ett geni. Eller jag kanske inte ett geni, för det tog typ 3000 år för mig att klara av det. Vänta, här kan vi ju välja massa bader ju. Okej, vänta, du borde inte ta typ det svåraste. Vi tar det jättesvårt. Invisible soil free jump former. Okej, what? Ska vi göra med mig? Vad ska vi göra på det här? Det här verkar jätteknasigt ju. Okej, jag vet inte, vi måste först bygga en bil bara. Vänta, kan man bygga bilen hur mycket som helst? Boop. nej, kolla in min bil, det är den fulaste bilen jag sett. Okej, det där kanske inte gick så bra. Vi gör så här istället. Okej. Det här är en liten, det ser ut som en radiostyrd bil. Okej, ska vi flyga upp här nu? What? Vänta nu. Det där funkar ju inte. Hur ska vi klara det där? Jag kanske inte borde köra typ den svåraste banan direkt. Det kanske är dumt. Okej, om vi gör så här nu då. Om vi gör så här. Jag vill ju bara upp där. Skriv ner i kommentarsfältet ifall du vet hur man gör på den här banan. Jag går tillbaka till en lite lättare. Den heter Hardbox. Okej, vi börjar med att göra vår bil. Bara för att se vad det är som händer i vanlig ordning. Okej. Vi ser, kan vi åka igenom den. Okej. Vi köttar på. Wow, gör en backflip. Kom igen nu. Kör framåt nu. Nej, det var så nära att du klarade av det. Men jag fattar inte riktigt den här boxen. Ska vi göra en ännu liksom lägre bil? Vi testar att göra det. Okej, boom. Boom. What? Mina
där var det sjukaste jag sett i Ersnet. Det här var den bästa rundan hittills. Det var helt sjukt. Du kör nästa banan som plank, okej. Okay. Vi gör en liten bil bara så att vi ser. Oh, det var en ganska cool bil. Det ser ut som en Formel 1-bil nästan. Okej, okay, boom. Okej, okay, okej. Okay. Kör lite backflip. Det som är positivt, mina vänner, med att... What? Vad är det som händer? Wow, tänk om jag hade klarat av den där. Men det som är nice med att ha en låg bil, mina vänner, det är att även om vi skulle snurra runt så kan man köra, för att hjulen funkar åt båda hållen, vilket är väldigt, väldigt bra. Okej, okay, okej, okay. Kan vi bara försöka? Okej, okay, okej, okay, jag fattar. Vi måste tänka om här nu. Om vi kollar hinten, hur ska vi göra här? Vad tycker datorn att vi ska göra? Mm-hmm, okej, okay. All right, där tjejer. Oh, jag vet inte riktigt, ja. Det där tyckte jag var lite konstigt, men vi försöker då. Okej, okay, där kör vi. Okej, okay, vi bufflar fram lite grann. Ingen fara alls. Det där funkar inte alls ju! Okej, okay, vi provar igen. Vad skulle göra typ sådär någonting? Vi kanske ska ha en lite lägre bil. Är det det vi ska ha? Vi ska ha en lägre bil. Vi åker fram. Vi ska ut på semester, mina vänner. Är ni med på en semester nu? Kolla vad fint det går på vår semester. Semestern blir så bra, för vi kommer in i mål! Mycket bra. Mycket bra, mina vänner. Unsecured Bridge heter den här. Okej, okay, vi har bara ett streck nu så får vi se vad det här är för sorts bana. Okej, okay, det verkar vara som en liten... Okej! Okej, okay, okej, okay. Vi ska se här nu. Jag tror vi ska ha en kortare bil. Är det det vi ska ha? En kortare bil. Okej, okej, okay, okay. Kanske inte så där kort. Eller? Kan det vara någonting? Wow, wow, wow. Oh my. Oh, okej, okay. Där har vi absolut någonting. Om vi tar en lång. Vi provar att ta en lång. Vad händer då? Okej, okay. Okej, okay. Jag gillar det jag ser. Ganska enkelt. Det var en lång man skulle använda. Det där var riktigt, riktigt bra. Om det är hook kör vi nu. Och ser ni den där? Det är som en liten hook där. Den ska vi nog liksom, jag vet inte riktigt, ta fast i den och snurra runt några varv. Och sen flyga in i målet. Vi ska se om vi klarar av det. Vänta nu, hur blir det då? Då blir det typ den där i bak. Och sen blir den boop. Nej, Tommy, vad tänker du med? Det blir typ sådär kanske. Boop. Någonting sånt. Vi kollar. Hopp. Hallå, vad sakta det går. Vad sakta det går! Varför går det så sakta för? Okej, okay, okej. Okay. Vänta nu. Jag lovar det svär. Jag fuskar inte där. Jag vet inte vad som hände där. Okej, okay, snyggt. Vi fick diamantnivån på den. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Vi ska nu se nu. Nu kör vi nästa bana. Och där verkar det vara lite problematik, va? Vi vill ta oss fram till slutdestinationen. Men det är inga problem. Vi köttar på. Vad bra det där gick. Gold fick vi. Okej, okay, airscrew. Oh nej, okej, okay. All right, varför går det så bra för mig nu? För när jag inte tänker, då går det typ bättre. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. What? Jag säger det! Det här är helt sjukt, jag fick gold igen. Okej, okay, twin cogs. Oh nej, ska vi åka mellan de där kugghjulen kanske? Vi provar att göra sådär. Vi provar att göra så, får vi se om det går. Åh, oh, boom, okej, okay. Jag åker gärna fram där. Åh, oh, nej, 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 nej. Nu skulle vi haft ett framhjul som stack upp lite grann. Okej, okay, jag fattar. Ta det lugnt nu, mina vänner. Så har man full koll på vad man ska göra. Jag har inte full koll. Jag bara låtsas. Boom, kom igen nu. Nej, vi fastnade. Okej. Vad ska vi göra då? Ska vi bara prova en sån där? Jag tror det här är jättedumt. Eftersom att vi ska igenom den här kugghjulen. Dumt. Jag tror vi ska ha en... Åh, oh, vänta nu. Vad händer om vi har en jättelång? Vad händer då? Hallå? Va? Okej. Det kanske var lite för lång. Vi gör så här då. Vi gör en så lång gör vi istället. Inte riktigt lika lång som förra gången, men ganska lång ändå. Boom. Okej, okay. Sådär. Och så vill vi komma framåt. Och så ner med hjulet där så vi kan åka framåt. Nej. Fel håll. Åt andra hållet. Maten ligger ditåt. Åk dit. Annars kommer vi arg på dig. Jag blir väldigt, väldigt arg på dig. Bara så att du vet, mannen. Okej. Kugghjulet, sätt igång nu. Kör fram den. Varför åker vi bakåt för? Hallå? Är det någon som vet fysik här eller? Jag fattar ingenting. Kan inte vi bara få åka framåt så vi kan få en kul kväll sen och bara hänga och bara ha det kul där borta i målet. Okej? Okay? Okej. Vänta. Okej. Lite till. Rackarns bananer! Tryck nu här för att se en annan sprudlande video på min kanal. Och hörni, missa inte heller. Tommes sprudlande katt finns nu på pandai.se. Vi ses nästa video som finns här. Hejdå!